God morgon allesammans, på Bellas vlogg. Gud, alltså jag ser ut som skit, usch. Klockan är 13.01 och vi vaknade för ett tag sedan. Har bara legat i sängen typ hela dagen. Vi skulle äta Donken-frukost i morse, men vi kom inte direkt upp. Så jävla duktiga. Men ja, vi är jättesugen på Donken så vi ska äta Donken. Men vi missade vår buss nyss. Den gick 12.57 och den går en gång i timmen. Så vi missade den. Så nu måste vi vänta på nästa. Jättesurt. Vi ska gå till Jaka nu. För vi ska till Donken som sagt. Så nu ska vi gå en liten promenad. Har jag ingen kondition kan jag säga. Jag har glasögon på mig. Jag ser ut som en fluga. Nu sitter jag och Emily på bussen. Och vi snackar med Simon och Rasmus. Hur mycket är klockan? 13.55. Ja, min klocka går rätt. Okej, så nu har vi gått av bussen. Och hur mycket är klockan? 14.14. Yes, och nu ska vi gå till Donken. Alltså, vi satt på den här bussen i 40 minuter. Ja, för fan. Det var inte nice. Alltså, det var fan usch. Jättelökigt. Ja, båda vi blev åksjuka också. Ja, för fan. Usch, vad dåligt vi mådde. Nu får vi äntligen frisk luft. Så nu ska vi gå till Donken. Tackas för upp Donken-maten för att få skit. Fan. Okej, det satt folk uppe vid utkik. Så vi gick ner till vattnet. Så här har vi vattnet. Och så har vi vår fina mat. Mums. Bella och Emma kommer snart också. De skulle komma hit. Men min mobil dog så jag kan inte få tag i henne. Så vi får se om de hittar. För att det var ju folk vid Uchi och vi skulle vara där. Så att vi får se. Men de kommer nog snart. Nu är jag med Emma. Och nu är vi tillbaka med mig här då. Nu kommer Lukas och dem. Och jag ska tanka för att jag har slut på tank. Jag tankar typ varje dag. Känns det som var bra. Jag har precis lämnat av Emma. Och nu ska jag åka och hämta upp Hugo. Så ska vi vara med Lukas och Maja. Turturduvorna. Ja, för er som inte fattar då så är Maja, hon har pojkvän nu då. Och Jennifer. Så jag är ensam kvar här då. Och jag och Maja hade för Pinky Promise i typ höstas. Att vi inte skulle ha förhållande på sommaren. Men vad fan ska man göra? Man blir väl kär liksom. Jag hoppas att det är min tur snart och kan inte med det här längre. Alltså ni ser ju min färg i håret. Det har ju typ gått ut fast ändå inte. Det är jättekonstigt. Och jag får glasögon nu för att mina veckolinser är slut. Och jag har inte månadslinser. Jag har dagslinser hemma men jag pallar inte med det. Det är skitjobbigt och jag hatar det. Så ja, ni får leva med att jag har glajor. Det reflekterar och sånt. Skitjobbigt men ja. Jag ska i alla fall åka och hämta Hugo nu som jag sa. Och vi ska till Lukas. Sa jag det? Ja, jag vet inte. Alltså jag är så jävla virrig. Och Jennifers bil har ju gått sönder. Så vi får se hur vi löser det nu. Eftersom att vi har två bilar och vi måste gå på service. För att min servicelampa lyser. Plus att jag punkar i mitt fucking däck längst fram till höger. Så att jag ska egentligen inte köra bilen. Men jag gör det ändå. Jag har inte så mycket planerat idag. Så det känns så länge sedan som jag vågade. Men ja, det var fan länge sedan. Och varför jag egentligen pendlar så här. Hon har ju startat mina bloggar ett extra antal gånger. Det är just för att hon lånar min kamera. För hon har också en YouTube-kanal men hon har inte en kamera än. Utan det ska hon fixa senare. Så självfallet så lånar jag upp min kamera då. Det är ingen liksom big deal. Så vi switchar när vi vloggar. Det är därför det är lite gles med vloggar just nu. Gud, alltså jag känner inte ens igen mig själv utan glajor typ. Mitt hår har blivit så jävla konstigt. Alltså det är så livlöst nu. Man bara, vad fan, kan det fucking piffa upp sig lite eller? Här har vi majsen. Hello. Welcome to my vlog. This is a house tour. Shit, vad fan är 005? Oh my god! Så fucking skönligt! Exakt! Du spottar på mig riktigt ju. Jag vet, vad du, det som var meningen. Och nu så ska de städa då, för att... Jag ska fan inte städa. Nej, men inte typ dem. För att det är lite stökigt här så att säga. Vad är relationship status nu då? Du har ju fan inte varit med på ett tag. Snygg. Exakt. De lämnar mig ensam! Ja, det gjorde vi. Nej, jag frågar dig varje dag den här jävla lovet att vi ska ses bara. Varje dag, du åker på så knö. Vad säger som att alla bra? Så vad bra! Oj, du ser jättelång ut. Du... Det är du som är jättekort. Nej men smaka det här. Gjorde en häxblandning? Nej, jag vill inte smaka. Det är den starka vodkan där. Nej, ja, det där är inte. Det där är nog jävla äckel i. Ja, det är äckel i. Det är vatten. Men jag vågar inte. Och sarre. Maja kan dricka först. Ja, det är jag. Är det på riktigt? Ja, jag såg och kom i en burk. Ja, nej, jag vill fan inte det finns. Men, jo, men nej, aj. Kvinna. Nej. Men jo. Men jag vill inte ha. Nu dricker du. Du kan dricka. Ja, det kan jag absolut. Drick då. Nej. Nej, exakt. Jag kommer inte ta den här. Är det på riktigt? Usch, vad äckligt. Här har vi min bästis. Nej. Hej!
Jag syns fortfarande. Alla går bort med nya kort. Ful, alltså det är så ful. Men du är äcklig. Okej, så nu ska vad? Alltså, nu ska Lukas och Hugo till Sumpan typ, eller vad fan det var, och grilla med några kompisar. Så då ska jag och Maja åka till Jennifer och sen ska vi dra ihop ett gäng och grilla. Oj, vad dåligt. Det är så jävla kul också, för folk klagar på mig när jag är så jävla basic. Sen när jag drar till mig något lite roligare, då klagar de igen. Fan, hur ska ni ha det? Jag kan ju inte klaga på allt liksom. Ska jag gå naken eller? Maja har nu beställt donken, vad tog du? Jävla kastljus. Ja, nuggets. Men ni? Jennifer sover, vi får inte ta på henne. Så att vi lär sitta här i typ 2 dagar. Ja. Och nu på övervåningen av donken. För att de har ju så här utrymt typ. Så att man får inte sitta så här på alla ställen. Där nere var det helt fullt. På de ställen man får sitta, och det var typ ett ställe. Så nu är vi upp då. Men det är ju för corona. Så att det inte ska smitta. Så att, ja, ni fattar. Here do we have the food. Is it yummy? Yeah. Jag blev sugen så jag tog mellanpommes och tryffeldipp, vatten. Och Maja tog lite dessert. What did you take? Äppelpaj och skräp. Ja, alltså vi väntade i typ 30 minuter. De hade glömt bort vår mat. Ja, så nu ska vi äntligen få äta igen. Vi har nu... vi har nu förflyttat oss till en brygga. Och hålen här är för fan lika stora som en telefon. Så jag lovar väl att jag kommer tappa min lur. Kolla, det är helt stilla. Så jävla fint. Så nu ska vi sitta här och mysa. Vi har filtar med oss också. Jennifer har fortfarande inte vaknat. Nu är vi hos Jempa. Här har vi Jempa. Hon har gjort om sitt rum. Hon har släppt sängen i mitten. Förr stod den så. Nu står den så. Och jag ska åka hämta Elin nu. Så kommer hon hit. Klockan är 20:23. Så får vi se vad vi hittar på. Vi kommer säkert inte göra någonting som vanligt. Vad kul. Bella är och hämtar Elin. De bor här snart. Hugo och Lukas kommer också. Klockan är 21:01. Och vi ligger och kollar på serien. Det var vad vi skulle meddela. Just det. Ha tillit till era... Nej, det var inte det. Nej, det var inte det. Ha, eller va? Vad var det då? Kommer du ihåg? Var trogna mot era partners. Ja, exakt. Precis så. Nu har Torén kommit. Vart är du? Ja, där. Jag tar av mina glajer så jag ser ju fan ingen. Och vi gör ingenting. Vad ska vi göra? Ingenting. Ingen aning. Sätt oss vid en brasa kanske. Nu sitter jag i mitt rum. Och håller på att ladda upp en vlogg. Och alla andra dog till donken. Men de kommer tillbaka snart. Nu är vi på donken igen då. Här lever vi. Jag köpte en sån här. Jag vet inte vad den heter. Någon don... Nej. Oreo glass. Typ skitgod. Elin köpte något. Jag fann någon meny och någonting till pojkvännen där va. Och sen ska jag skjutsa henne till stationen. För där står Noel och väntar. Och det är då pojkvännen som jag snackar om. Vad köpte du? Två cheeseburger och sen... Nej. En glass. En cheeseburger och så chickenburger. Sen så en glass. Gud vad så jävla blyg. Jag lönar precis av Elin. Och nu är jag på väg att hämta upp Hugo. Så ska vi åka runt lite. Och snacka. Sen ska vi båda hem. Klockan är 20:12. Imorgon är det lite roliga grejer som händer. Så jag kommer blogga imorgon också. Men det blir en annan vlogg, jag kommer inte se ihop dem för att ja, jag gör aldrig det. Jag fattar inte varför jag inte gör det, men jag tycker inte det är nice. Jag vill liksom ha dag för dag liksom. Men fokus din fittkamera. Jag har nu lämnat av Hugo och jag är snart hemma, så då ska jag bara gå och lägga mig. Klockan är 20:01. Imorgon blir det fart och fläkt igen. Eller igen, idag var det en jävla chillvlogg. Men ja, jag ska gå och lägga mig nu i alla fall. Jag har typ kunnat vända tillbaka till mitt dygn, eller såhär, vända tillbaka bara för att för typ ja, 2 dagar sedan så kom jag seriöst hem typ klockan 6 på morgonen. Sov till typ 3. Men nu idag vaknade jag. Vad fan vaknade jag? 1 tror jag. Jag gick och la mig 3. Nu är jag hemma jävligt tidigt. Och tänkte gå och lägga mig i tid hoppas jag. Så att jag kan få någon jävla sömn. Men ja, jag skulle bara säga godnatt nu i alla fall. Tryck på tummen upp om ni gillar mina vloggar. Behöver bekräftelse. Låste jag? Nej. Ja. Godnatt, puss och kram.